Thomas Gabrielsson, det är dagen efter hemmamatchen mot Umeå FC, blev 3-1. Jag tänkte att vi ska analysera matchen lite och börja såklart från början. Umeå inledde bäst första 20 där. Överraskade de med någonting? Faktiskt lite grann. Men samtidigt visste vi att de skulle gå full framåt. Men ja. Men de får inte in ett mål. Anton räddar oss några gånger där. Och sen kommer 1-0. Karan Safari. Kan du berätta lite om det målet? Målet, ja, fantastiskt mål. Snyggt mål. Den skulle jag kunna kolla på flera gånger faktiskt. Jättebra inspel från Simon också som spelar in bak mellan deras wingbacks och midback. Och Dennis kommer med bra fart i rätt riktning. Och slår en stenhård till incentral för Karan. Som stränger sig och gör ett kanonmål. Runt den här perioden på matchen så gör ni också en taktisk ändring. Vad är det ni gör? Vi flyttar upp Karvan på deras centrala inneback och tar ner våra yttrar på deras wingbacks. Så vi låser vissa uppspel från deras håll. Och hur tycker du att det, blev? Att vi, det kändes att det är mycket mer koll på dem och kunde därefter anfalla på ett bättre sätt. 1-0 i halvtid, vad snackar ni om? Att vi skulle sluta och att försöka tvinga fram vissa passningar. Ha lite mer tålamod i vårt passningsspel. Först och främst också spela ut deras första press som de hade. Och där kunde vi skapa många mer större ytor. Ganska tidigt i andra så kommer också 2-0. Filip gör en bra prestation där. Berätta om det målet, hur du upplever det. Nej, men det är ju fantastiskt att spela redan först och främst. Och Filip är ju... Det är Filip från er. Och han går rakt in på mål. Kommer in i rätt yta. Och stenhård på målvakten. Och den går in. Och efter 2-0-målet känns det som att spelarna känner sig ganska säkra och spelar en bra fotboll. Ja. Upplevde du också så? Exakt samma sak. Att spelarna känner sig, som du säger, trygga också. Vågade passa mer igenom varje lagdel och komma igenom på ett bättre sätt också. Och sen kom också 3-0. Berätta om det målet. Emir, om jag inte har fel. Emir till Simon till Filip. Fantastiskt av Simon och Filips kombination där och djupledslutningarna. Och den där chippen från Filip till Karvan också på bortre. Och där Karvan gör sig... är jättestark och nickar in den. Fantastiskt. Karvan får göra 2 mål. Hur är det hur viktigt är det att han får göra mål? Oavsett vilken forward du är, vill du göra mål. Det är viktigt för vem som helst. Och viktigt för laget. 3-1 blir det till slut. De får in ett tröstmål på hörnan där. Ja. Men vad tar ni med mest från matchen igår? Det är att alla krigar som bara den där ute på planen och försöker kämpa för varandra hela tiden. Och det är det som är viktigaste, att de jobbar för varandra och gör de andra bättre. Nu väntar en träningsvecka här innan Rynninge på söndag. Hur tror du att den här veckan kommer bli? Ja, det kommer bli fullt fokus på Rynninge nu. Det är bara det. Jobba hårt nu på nästa final. Tack så jättemycket. Tack så mycket.